söndag morgon i december. Jag går i ett vintrigt Bromma för att ta spårvagn och sen buss iväg för att vara med på ett äventyr som heter Escape från Ekerö. Jag ska springa Munsterleden 52 km med ett gäng. Det här kommer bli kul. Det är ingen tävling utan det här är så här socialt. Sånt som man borde göra mer av. Härligt. Ja, nu är det bussresa ut mot Munster då. Och du har med dig kaffe. Vilka är ni? Ja, Pelle. Bor i Nockebyvå. Tycker jag om att springa mycket. Så är det. Kristoffer heter jag. Det var väl jag som knäckte den här idén om flykten från Ekerö från första början. För några år sedan. Mm. Och så lussebulle och kaffe på det här. Den där. Minus ett, halv nio. Inget att be för. Var startade? Ja. Ska jogga bort till ölen, sades det. Jajamensan! Inte långt dit. Nej. Jag har gjort 3 kilometer. Ja. Kommit igång. Absolut, 4 nästan. Är det 4 till och med? Det går fint. Jag har inte sprungit fel en enda gång. Nej, härlig morgon. Ja, här har man kuttat grusväg och efter 5 kilometer så viker vi av första gången på en liten stig. Höll på att missa det. Men Kristoffer han hittade markeringarna right on track. Nutrition är viktigt på en sån här äventyr. Mm-hmm. Vad är det för knep, Kristoffer? Gummibjörnar. Men då fungerar bättre när det varmar ute. Okej, de är jobbiga att tugga nu alltså. Det går lite energi i själva tuggandet nu. Jag vet inte ens om jag går plus på de här. Och vi följer alltså Munsterleden. Den har den där markeringen. Och känns väldigt fint och bra. Lugnt, behagligt. Mysig runda. Ja, nu kommer vi ut vid vattnet här. Mälaren. Geografi, är det Färingsö vi har här borta? På andra sidan. Vi tror det är Färingsö. Det här kan vi kolla upp efteråt och skämmas lite för. Jaha, vi kommer upp vid Blå lagunen heter det här. På sommaren är det väl något kalkbrott som färgar det här vattnet blått. Så det är populärt badställe. Vi struntar i det nu. Eller vad säger ni? Swimrun. Swimrun. Känns, det som jag brukar säga, tempting. But no. Det är som alltid när man är ute så här, man blir glad när man ser barmarkeringarna, då vet man att man är rätt. Eller? Jag äter gummibjörnar. Ja, du äter godis igen, ja. Just det. Jävla gottegris den där. Han följer sin diet. Det är uppförsbacke. Är det ultras får man gå då. Och då passar vi också på att synka ihop oss med gänget som ska ansluta. Som trail-löpning hör det till att man kutar lite fel och nu har vi gjort det så nu hittar vi tillbaka helt enkelt. Se om vi lyckas navigera på det här, men det ska vi nu göra. Det var det där med att hitta rätt. Min klocka har sagt ruttberäkningsfel och vi hittar inte riktigt rätt, men vi tror ändå att det ska vara det vi ändå var. Vi stannar där. Vid den grinden såg det privat ut. Vi var fram och vände, men där borde vi sprungit in. Kristoffer har gett sig ut på annat äventyr. Den vita linjen visar var vi sprang. Den gröna är den vägen vi borde tagit istället. Okej, vi är ute på en väg. Vi tror oss veta var vi är. Det var en ganska rejäl kringelkrok. Och dessutom... Ja, det känns mycket mer meningsfullt att springa åt rätt håll än åt fel håll. Ja. Liten lätt navigerat, men det vart lite spårigt och på vurpa istället. Jaha, ja. Vi har kommit drygt en mil. Eller vad har vi? Ska kolla. 18 kilometer. 18 kilometer? 2 timmar, 8 minuter. Ja, drygt en mil, jo. Ja. Det är känsla. Ja. Så är det när man har kul. Och springer vissa kilometer flera gånger. Ja. Den här leden är ju 5 mil lång. Mest fin landsväg, eller så här,
mest fint ute i skogen. Men det kommer en kilometer nu där vi har en liten tråkig transport. Så att ja, då får vi stå ut med det också. På Lovön. Det är väl bara, vad kan det vara, 6-7 kilometer kvar. Någonting på rundan. Och det börjar mörkna faktiskt. Det blir en dusk to dawn. Eller dawn to dusk. Snarare. Filmar du bara på er. Så ni får vinka och le och se glada ut. Börjar närma sig slutet. Bara någon kilometer kvar. Fin dag. Verkligen härligt. Kul att få vara med på ett sånt här äventyr. Två kungar i samma bild. Ah, det är kungens byggnad och sen till kung då. Jo, ett kungligt gäng. Ja, nu är det inte så skärmigt igen. Nu är det bron över till Kärsjön. Men snart är det brostugan. Snart är det mål. Ja, över på Kärsjön. Sista 300 meterna kanske. Brostugan. Lyser så fint där borta. Och vi får en välkomstkommitté också. Underbart. Och en vobbe som kommer. Det är så. Ja, vi knyter ihop filmen. Paul, ja. Vad säger tack. Du? Ja, en kanondag i spåret. Jättefint var det. Jag är så glad att vi gjorde det tillsammans. Det var jättetrevligt och gott och kul och alltihop. Bara bra. Det var lite seg på slutet, okej. Okay. Ja, det får det vara. Är skören här? Ja, jag har bara konstaterat att vissa dagar får man jobba lite mer för det. Idag var en sån dag, men det var ändå fantastiskt sällskap. Och nytt deltagare igår. Ja, det är ett gäng som sluter upp här med öl och kaffe och vad det kan vara för någonting. Det är vi värda. Eller hur? Det är vi värda. Absolut. Framförallt ni. Jag körde på i land. We'll be right back.